Hej! Nu är det ett tag sedan jag gjorde en video, så... ja. Jag pluggade franska i 7:an, 8:an och 9:an. Sen började jag steg 4 i gymnasiet och det gick åt helvete. Min lärare och jag, vi gick inte alls ihop. Det kändes helt fel och... Det kändes verkligen inte rätt att gå på de lektionerna. Tredje året nu så gick jag steg 2. Och det var en annan lärare, så det var jättetrevligt. Så att jag lärde mig inte så mycket. Jag fick liksom lära om lite grejer och så att jag fick uppdatera mig lite och det var skönt. Men inte så mycket mer så. Så att jag kan inte franska. Det jag kan däremot är att jag förstår lite när jag läser det. Och det är allt. Jag fick beröm för mitt uttal, vilket var väldigt kul. Jag tyckte inte jag var så bra på uttal, men visst. Så jag gjorde en video för kanske något år sedan nu där jag uttalade lite franska från våra matteböcker. Hallå! Från våra franska böcker. Et c'est pourquoi Marie parle très bien français. Elle trouve que c'est amusant de voyager en été quand elle a des vacances. Jag tänkte göra något liknande nu. Jag tänkte ha en text. Jag har en text där på datorn. Och försöka uttala så mycket jag kan om det. Och se om det låter bra. Texten är lyricsen från Le Festin. Le Festin. Om ni vet vad det är. Det är den här titelmelodin från Ratatouille. Ratatouille. Ja, visst. Le rêve. Den är rêve. Le rêve des amoureux sont comme de la... Le bon vin. Fel. Le donnant de la joie un bien de chagrin. Afin de les par la femme... Femme. Je suis... Malheureux. Voulant un jamais te l'est que je peux. Femme douleur. Car il y a un œuf gretu dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter de le... À sauter le repas, je suis habitude. Un voleur solitaire est triste à nourrir. À un jeu, si amer, je ne peux recevoir. Car il y a un œuf gretu dans. Car il y a un œuf gretu dans. Jag är lite osäker. La vie. Je me dira que la course en étude ce n'est pas pour moi. Laisse-moi vous émerveiller et prendre mon à moi. Moi. Ça moi. Salut. La fête est la fête est ma femme. Ma femme. La fête va enfin commencer. Sont-ils butils finis la nuit. Je dresse la table de ma nouveau vie. Je suis heureux à l'été de nouveau. Nu kommer jag själv snacka igång igen. Nu glömmer jag bort vad jag är. Je suis heureux à l'été de nouveau. De ce nouveau destin. Une vie à me cacher, puis libre enfant. La festin est sur mon jamais. Det där gick inte alls bra, okej? Okay? Okej. Okay. Franska är svårt, men det är kul. Att prata. Je suis Emma. Je m'appelle Emma. Sorry. Je... 18 ans. Oktober, jag kan inte... Månader, jag glömde bort det. Ah, så ska det vara. Jag tänkte göra en annan grej också. Jag tänkte nämligen försöka uttala holländska. För att jag har aldrig i mitt liv studerat holländska, men jag älskar det språket så jävla mycket. Ja, så jag kan försöka, för att det här kommer inte bli bra. Okej, okay? Vi säger så. När tvitt vänder jäveln in i ditt liven, när Mark, jag kan inte läsa, jag måste så milt nu. Mark, ik het testament op van mijn rö. Nitt dat, ik själv och goed heb werkte geven. Vår slimme jongen het. Våra slimme jongen heb ik not gedacht. Maar ik heb nog väl vart mooi idealen. Goed van snitt, hoewel je ze uit de moeder zijn. Wie ze hebben, wil die maar ze komen halen. Vooral jonge mensen vinden ze nog. Nu har jag väldigt stor svensk dialekt när jag pratar, känner jag.
Men min bror är rätt så vrak. Jag vill han studera. Det där var helt fel. Men min bror är så rätt vill han studera. Nu är de här uppe. Fel. Jag ska här nere. Låt ik mig läsa det adress. När vann min kro. Var det till vin drunk om en vrou te imponeren. En daarna de klappen kreeg waarom ik vroeg. En dan heb ik nog een stuk om waard vriendinnen. De wil opgewoon. En zeer verstandig zijn. En waarmee je dus geen donder kunt beginnen. Maar misschien krijgt iemand anders ze wel klein. Det är lätt antagligen sämre. Det roliga är att det är enklare att uttala holländskan än franskan. Så går det liksom. Kolla. Fjol. Vad händer annars i livet då? Jo, jag har skrivit ut mig i arbetsförmedlingen. Aj, så fan. Eller jag ska. Jag har vänt på dygnet. Min son är borta. För tillfället. Jag har haft väldigt mycket jag har haft väldigt mycket IHC istället. Vilket är lagom kul, men... Men insomningen är borta. Jag har somnat fort, jag lägger huvudet på kudden. Och det är väldigt kött faktiskt. Däremot har jag vänt på dygnet istället. Så nu är det mer att jag sover och vilar hela dagarna. Och kollar på Dr. Who. Och sen så är jag vaken hela nätterna. Och jobbar. Jag ritar och jag klipper videor. Och jag gör andra saker. Ja. Så det är skoj. Jag önskar jag kunde komma igång med min riktiga art-vlogg snart. Och komma igång med videorna på riktigt så jag kan lägga ut video. Jag önskar jag hade massa pengar. Och jag önskar jag kunde längta till snön. Längta till december. Längta till... Hallå lilla du! Jag hittar nattfjäril! Hä? Kom då! Oj. Kom. Kolla! Det är ljust ute. Kolla, det är ljust. Det är ljust. Det är liksom dag. Du ska inte... Det kiklas! Och så flyger den in i lampan. Nu stör jag den när den låg och sov. Det var ju dumt av mig. Men den var så söt. Den var så fluffig. Sådana här stora, fluffiga är i alla fall lite bättre än de här små. Små svarta som bara ska vara överallt och infektera min lampa. De sa att det var deras hem, så de... Jag hade i somras jättemånga som fladdrade om den och sa att det här ska vi bo. Och jag bara, nej! Bort från min blåa elefant! Ska jag göra det? Vad vill du? Ja, kanske inte min dator bara, så är det lugnt. Okej. Okay. Jag är hungrig igen. Det blir så lite när man vänder på dygnet, alltså man ska göra på dagen blir plötsligt på natten. Så jag blir alltid hungrig mitt i natten. Och eftersom mamma jobbar... Så funderar jag på att göra lite pasta. Jag önskar att Sandra kunde logga in på Skype. Tycker jag. Koppla av. Jag har känt att tiden rinner ut. Jag måste göra så mycket. Jag måste plugga. Intressant. Jag känner också lite press nu att jag måste flytta hemifrån snart. Måste plugga. Vill inte bli stor. Jag vill inte bli vad stor. Kort sagt. Men det är jag nu. Och det suger. Jag använder mina ögon väldigt mycket just nu sen. Ja, men det är för att jag ser ut sånt här annars. Och jag vill inte se ut sån. För jag ser hellre galen ut än förstörd. Ja, du ska fladdra. Kom då. Jag lyssnar inte. Det där var så falskt. Aj, förlåt. Det där var också falskt. Jag kan inte. Jag får bara till falska äckliga toner. Förlåt, det där var lätt för jävligt. Thank you.
lite improvisation. Jag har kommit på, jag fick en snilleblixt innan jag gick och la mig för bara någon natt sedan. En julkalender som jag kan göra. Äntligen! Jag har velat göra en julkalender sedan gud vet hur länge nu. Hej hår! Och nu har jag äntligen kommit på en idé jag verkligen vill göra. Nu ska jag bara göra den också. Det kommer inte vara något prat. Jag kommer spela två personer. Jag har inte kommit på hela ännu. Jag har bara kommit på liksom början, första episoden. Och slutet. Och någon mer episod kanske. Så jag har 20 kvar. Snor. Jag är trött. Nej, det är jag inte. Jag är en pigg. Jag är övertrött. Jag är pigg på Red Bull. Och så ligger det Red Bull. Jag älskar Tiffany Persson. Jag drömde om henne. Och när vet du vad jag tänker på nu? Och jag bara nej. Och hon bara Tiffany Persson. Och jag bara varför det? Det svarar hon inte på. I do dudes. Jag har väldigt tråkigt. Och kolla mina gröna. Nej, blå är de. De är blå, men de ser inte så blå ut. De ser gröna ut i det här huset. Oh my god. Oh my goodness. Ah, smink. Hej, smink. Hej. Nej. Kolla. Min lugn. Se bara ur. Du ska ligga så. Så. Nu ska jag stänga av. Annars spårar du fullständigt. Hej igen! Du ska! Nu när jag har förstört mitt hår fullständigt så stänger jag av. Tack och hej! Leverpastej! Nej.